Han rånade många butiker utan att använda våld. Till slut åkte han fast, men lyckades rymma från fängelset på ett väldigt smart vis. Men hur gick det till och varför var flykten obeskrivligt smart? Gilla videon, prenumerera, så börjar vi. I mars 1999 i Texas var en helt vanlig dag för arbetarna som jobbade i en butik. Ända tills en man kommer in där som heter Daryl Norris. Han är en person som höll på med kriminalitet ända sedan ungdomen och var vid tillfället 17 år och höll på med detta ett väldigt bra tag. Det började med att man gjorde inbrott i bensinmackar på nätterna för att ta tag i pengarna som fanns där inne. Använde aldrig något vapen eller liknande, för det var ju bara pengarna man ville komma åt. Sen började Daryl bryta sig in hemma hos folk för att stjäla smycken, pengar, någonting utav värde. Denna dagen i denna lilla butik tänkte man steppa upp sitt game genom att råna stället med hjälp av en låtsaspistol. Då han har en påse över handen och riktar den emot mannen i kassan. Och skriker då till mannen bakom kassan att ge mig alla pengarna. Personen i kassan hinner inte reagera på om Daryl har en riktig pistol i påsen eller inte. Plus om du åker fast blir det inte lika hårt straff. Allting funkade bra. Blev en lyckad kupp. Förutom det att han maskerade aldrig ansiktet, ändå kunde inte polisen lista ut vem är denna rånaren. Efter detta åker Daryl hem till systern för att fira detta. Köper massa gott att äta, goda drinkar och allting sånt. Deras band emellan varandra var väldigt stort. De hade en bra syskonkärlek för varandra. Mamman hade dött för 6 år sedan och pappan var nästan aldrig hemma. Så syskonen hade i princip uppfostrat varandra ända sedan de var små. Det var aldrig någon vuxen som riktigt tog hand om dem. Systern hjälpte till med precis alltihopa, förutom någonting som har med kriminaliteten att göra. Och visste inte hur fick han tag på alla sakerna utan att ens ha något jobb. Förstod att det är någonting som inte stämmer, men kunde inte lista ut var kommer pengarna från. Från tiden han var sin syster och 1 år framåt gjorde han många fler rån. Det som är konstigt med alltihopa detta, det är ju att rånen skedde i områden där det ofta händer såna här saker nästan dagligen. Ändå så är det nästan aldrig någon polis där. De är väldigt långt borta ifrån platsen. Istället för att ha en påse över handen hade man valt att jag ska ha en låtsaspistol istället. Är då en pistol som ser väldigt äkta ut, fast det är ju bara en leksak. Under ett rån tänker ju ingen på, är det en riktig pistol eller inte liksom. Och rånade inte bara för pengarnas skull nu, utan detta gav en väldigt stor kick. Självförtroendet ökade väldigt mycket, då poliserna aldrig kunde gripa honom. Under ett rån i denna restaurangen rånas inte bara kassan, utan personerna som är där och äter blir också rånade på sina smycken och sina pengar. En person som var där inne och åt, han hann smyga iväg och ringa polisen. Och precis när Daryl och hans kompis ska sticka därifrån kommer polisen på plats och griper dem. Nu hade turen tagit slut och skulle bli ett långt fängelsestraff. Men rånen är inte slut än, utan det kommer komma fler rån som kommer att spåra ur. Och även en fängelseflykt som är otroligt smart. Väldigt kreativt. I och med han har gjort så många rån ända sedan ungdomen kommer straffet bli ännu högre. Spelar ingen roll om det är en riktig pistol eller inte. Summan totalt för 2 rån, det skulle bli 15 års fängelse. Skulle Norris sitta av hela denna tiden skulle man vara 33 år gammal när man väl kommer ut. Och har ändå många år framför sig om man väljer att stanna kvar. Livet går ju fortfarande att ändra på. Till en början känns allting bra. Sitter där inne, sköter sig. Efter 8 års tid kom han ut. Planen var att sköta sig resten av tiden, skaffa sig en utbildning. Fick även ett arbete med hjälp av systerns man som hjälpte honom med det här. Jobbet funkade väldigt bra i början, i alla fall de 2 första månaderna.
trivdes dock inte med det lagliga arbetet. Kände sig utanför. Ingen kollega ville prata med honom eller umgås utanför jobbet. Hade inte några vänner heller direkt. Utan personerna man hade kontakt med var ju bara kriminella. Blev väldigt nedstämd för detta och visste inte vad ska jag göra. Jag vill inte leva så här resten av mitt liv. Planen blir att göra en sista stöt, tjäna mycket pengar och fly ifrån landet. Efter 8 års tid så blev det ju villkorlig frigivning. Skulle man göra något litet brott åker du in i fängelse. Kan vara så att det är bara en böterslapp eller någonting sånt. Och då kommer straffet bli mycket högre. Varför inte göra något stort istället och åka fast på det viset, fall ifall man åker fast. Så det var mycket fram och tillbaka. Ska jag göra detta eller ska jag skippa det eller vad ska jag göra? Man väljer att ringa en gammal kriminell vän som heter Robert och berättar om denna idén. Och grabbarna, de möter upp varandra för att fortsätta prata om det här. I och med, du kan ju inte berätta om rån på en telefon liksom. Och nu händer det någonting som absolut inte skulle ske. För att se om sin kriminella vän är ärlig behöver Daryl testa honom. Berättar att vi kan göra ett litet rån i denna butiken först. Funkar allting väldigt bra? Kan du och jag råna en bank ihop sen? Kan man lita på Robert med det lilla? Kan man även lita på honom med det stora? Polaren tycker det låter som en väldigt bra idé. Fast vill inte ha någon låtsaspistol. Utan Robert var en väldigt våldsam person och tvekade inte på att skada någon annan. Och vill endast göra detta om jag får en riktig pistol. Norris blev illa tvungen att skaffa en riktig pistol emot sin vilja. Då man behövde denna hjälpen för att klara detta. Och det är nu allting blir mycket värre för Daryl inom hans kriminella karriär. Både inom rån och en fängelsetid som slutar med att man rymmer därifrån på ett väldigt smart vis. Grabbarna har parkerat vid butiken. Jag är redo för att göra rånet. Som vanligt har Daryl bara sin hoodie över huvudet. Medan Robert har en skidmask över ansiktet. Daryl skriker som vanligt att detta är ett rån och går emot kassan. Då reagerar en av personalen där inne och vill sätta stopp för det här. För att ingenting ska gå fel fick Daryl kasta ner honom i marken och gå mot kvinnan i kassan. Medan spolaren står vid ingången och riktar sin riktiga pistol emot dem. När mannen som blev nedknuffad försöker resa sig upp igen gör vännen något fruktansvärt onödigt och skjuter honom i bröstet. Springer sen full fart ut därifrån medan Norris är kvar i en väldigt stor chock och jag vet inte vad jag ska göra. Mannen dog tyvärr. Norris fick fortsätta rånet genom att ta pengarna i kassan och sticka därifrån. Direkt när båda stod därifrån kommer polisen på plats och frågar ut personalen hur såg rånarna ut. Det var väldigt svårt för henne att berätta hur de såg ut i med alltihopa blev en väldigt stor chock. Och såklart en väldigt stor rädsla. Polisen får då leta efter andra bevis som hjulspåren när de åkte därifrån. I med grabbarna hade parkerat på en gräsmatta. Polisen tar foto på det för att se vad kan det vara för sorts däck. Märker att 3 utav däcken de är exakt samma märke. Medan 1 utav däcken är ett helt annat märke med andra mönster. Även ett vittne berättar att de såg bilen när den körde därifrån i full fart och berättar även vilken färg bilen hade. Polisen kunde inte hitta bilen. I alla fall inte just nu. Under 2 dagars tid var Daryl inlåst på sitt rum hemma hos sin syster. Ville varken äta eller prata med någon, utan ångesten var fruktansvärt stark. Den var så pass stark att när han väl kommer ut ifrån rummet berättar han alltihopa för sin syster. Efter det tänkte man hoppa in i bilen, fly från landet och aldrig mer komma tillbaka. Det han inte visste om, det var att polisen hade fått reda på vilken bil det var som användes vid rånet. Satte stod på spaning, höll koll på bilen för att se, är det någon som går ut och sätter sig i den? Vi får se. När han kom ut skulle sätta sig i bilen såg ju polisen vem det var. Och såklart blev man gripen. Och kunde gripa både honom och hans polare några timmar efter det här. Istället för att bara bli fälld för ett rån skulle båda 2 få ett fängelsestraff för att dödat en annan person. Även om det bara var en av dem som sköt blir du medskyldig för mordet.
Nu sattes bägge två i olika fängelser och väntade på sin dom. Saken var ju den att antingen blir det livstid eller så får du nålen. Alltså du blir nedsövd för brottet du har gjort. Detta gav en väldigt stor rädsla och bestämde sig för att jag tänker rymma härifrån. Nu fick man fundera på hur ska jag klara detta? Många var samlade i samma cell för det första. Sen fick det bara vara 3 stycken ute ur cellerna samtidigt. Alla kunde inte ha rast samtidigt. Då många är mördare så är det ju risk att, ja, det händer ett mord i så fall. Fast ja, alla sitter ju i samma cell så det är väldigt konstigt att man får vara flera stycken i en cell men bara 3 stycken ute samtidigt. Bästa lösningen var att klättra genom lampan i taket. Kunde du ta väck den och sen ta väck gallret som var bakom det, kunde du komma upp på vinden i alla fall. Sen visste man inte så mycket mer vad som fanns där uppe. Säkerheten är säkerligen väldigt stor här ute. Samma sak här inne i fängelset. Säkerligen många kameror, vakttorn, ja, allting sånt. Efter 2 månader kom det en lösning som kanske kunde fungera. En annan fånge ville följa med honom, fall ifall han lyckades att ta sig ut härifrån. Det var ingen som riktigt trodde på att det skulle gå. Och kom då med ett verktyg som fanns inne hos frisören. Det kunde kanske användas för att kunna komma ut med. Det kunde kanske vara till någon nytta. Nästa dag så förstörde ena fången som då skulle fly med honom. När han då bråkade med vakterna, smällde i rutan, så trillade det ner. Måste ju ha suttit väldigt löst kan jag tycka. På själva fönstret fanns där en metallbit som Norris tog. Med den så kunde man göra ett handtag med hjälp av grejen man tog ifrån frisören. Och kanske lyckas skära väck metallstängerna. Senare på natten är det dags att testa, kommer det fungera eller inte? Medans polaren håller koll i fönstret och ser ifall kommer vakterna eller kommer de inte. Det låter väldigt mycket i och med alla ligger ju och sover, får hoppas att ingen vakt hör någonting. Efter 3 veckor med långt arbete, mycket sågande, lyckades man såga igenom en metallstång. Nu behöver metallbiten böjas så båda två kan klämma sig där igenom. Först försöker Daryl, men misslyckas. Så båda fångarna hänger sig på metallstången tills den knäcks. Det blir stor glädje, båda skrattar tillsammans. Nu är vi ett steg närmare vårat mål. Stämningen förstörs ganska fort. En vakt kommer in i korridoren där de finns. Nu är frågan om vakten hört någonting. Är det vanlig rutinkontroll? Eller vad är det som händer? När han kommit in en bit i hallen så skriker han att cellerna ska genomsökas. Det gör grabbarna helt svettiga utav rädsla. För man kunde se klart och tydligt att lampan uppe i taket, att det fattas en stor metallbit där uppe. Skulle en vakt titta uppåt så är hela planen förstörd. Norris vill komma på en briljant idé som även är väldigt riskfylld. Och börjar prata med en kvinnlig vakt som fanns där inne. Säger till henne att ja, det är väldigt sent nu, klockan är ju 1 på natten. Vi är trötta, ni är med trötta ser jag. Vi lägger fram alla sakerna vi har här inne. Så slipper ni leta genom cellen och gör det lättare för er. Plus, vi kan gå och lägga oss igen. Hon tycker det låter som en väldigt bra idé. Denna gången hade de väldigt mycket tur. Nästa steg är något som är väldigt smart och väldigt kreativt. När man väl ska rymma härifrån och hålla sig på utsidan behöver man ett ställe att gömma sig på och även pengar såklart. Att då råna en bank vore det bästa. Få några miljoner, flyr landet. Och biten hur man löser det här ska jag berätta för dig lite längre fram. Men nu ska du få höra något otroligt kreativt. Nu när gallret var borta så var det ett plexiglas man behövde komma igenom. Enklast var det att såga igenom det med ett snöre. Antingen någon sorts sytråd eller liknande. Problemet är att du kan inte få in någon tråd emellan för att kunna börja såga igenom. Utan måste göra något hål där för att lyckas trycka in den där tråden.
Först fixar man en tvål och sätter ett rakblad i det. Häller barnolja över det så det ska fastna där, lite som ett lim som även är brandfarligt. Sen skär hål på sladden som är i tvn så den delas i två delar. När du skär sönder plasten ser du strömkablarna som är i sladden. Sätter du en bit av en blyertspenna emellan de två trådarna och tar ännu en blyertspenna till som då är hel. När du använder den tredje pennan och trycker på de kablarna där blyertspennan ligger emellan så blir det en gnista. Tar du en bit papper ovanför gnistan så tar den eld. Där kan du tända eld på papper och oljan som är på kniven så det blir lite som en fackla. Och därigenom kan du bränna hål i plexiglaset. För att det inte ska lukta allt för mycket gör man bara två små hål. Trycker sen igenom en tråd genom hålen som då är gjort utav sänglakanen. Och börjar sen såga fram och tillbaka i över 3 dagars tid. Efter 3 dagar var man klar. Kunde klättra upp på vinden. Uppe på vinden så var det ganska trångt men fanns även ett metallrör. Det var då ventilationsrör som var där uppe. Daryl lutar sig mot det och trycker för att knäcka av det och det funkade bra. Den gick sönder och var nu uppe på taket i fängelset. Tur nog så var det inga kameror här ute. Inga vakttorn heller som man kunde se. Det var inte så säkert som andra fängelseflykter jag pratat om förut. På sidan av väggen var den stupränna och det var väldigt bra. Med hjälp av den så kan du ju klättra neråt. Annars hade du varit tvungen att bygga en stege, ett långt rep, då det är 3-5 meter ner. Nu är det dags att fly. Även fixa en plats att gömma sig på och fixa pengar. Daryl klättrar ner därifrån, tar av sina orangea fängelsekläder och kastar dem åt sidan. Och springer därifrån så snabbt det går. Skulle någon vakt se honom nu blir han skjuten på plats. Lämnade också sin polare kvar i fängelset. Det bästa med att det inte var ett supersäkert fängelse, det var att vakterna räknade inte in fångarna alltid. Utan det var på morgonen och kvällen innan läggdags. Och hade nu 9 timmars försprång innan vakterna skulle märka någonting. En av killarna som satt i fängelset samtidigt som Daryl kom in där skulle bli frisläppt 1 vecka efter han hade kommit in där. Skulle man lyckas rymma skulle man kontakta honom direkt. För snubben skulle hjälpa till med saker som man skulle kunna behöva. För att nå honom behöver du ju också kunna ringa. Använder du en vanlig telefonkiosk behöver du ju även mynt. Enda valet var att gå hem till sin pappa och fråga om hjälp. Då han bara bodde ett par kilometer från fängelset. De hade inte pratat de senaste 8 åren och pappan hade ju inte en aning om att han hade flytt därifrån eller att han ens satt inne från början. Pappan brydde sig inte alls tyvärr. Utan sa du kan flyga och fara och stängde igen dörren. Måste ändå kännas väldigt sorgligt att bli utkörd av sin egna familj. Föräldrar ska alltid finnas där oavsett vad. I alla fall enligt mig. Enda valet nu det var ju sin syster. Problemet är att hon bor 3,2 mil iväg. Och börjar gå dit i och med det finns inget annat val. När det väl börjat ljusna ute märker ju vakterna att Daryl är inte kvar och ringer såklart till polisen. Och de börjar spana precis överallt i hela staden. Samtidigt kommer Daryl fram till sin systers hus och ska fråga om hjälp. Ofta så brukar poliserna kolla vänner och familjers hus om någonting sånt här händer. Och håller även koll på telefonerna ifall någon skulle ringa. Det var en väldigt stor risk man var tvungen att ta. Daryl tittar in i huset och ser sin syster bara. Fast har inte en aning om att polisen är där inne och väntar på honom. Knackar man nu åker man fast lika fort igen. På väg mot dörren ser Norris en polis igenom fönstret. Och blir väldigt rädd och springer därifrån så fort det bara går. Samtidigt han sprang därifrån kommer det ut 2 poliser och ska kolla tomten och runt kvarteret. Efter att ha gömt sig några timmar kommer Daryl på att jag kan ju kontakta en gammal vän. De var inte vänner precis som vanliga polare om man säger så. Utan var en person man gjort brott ihop med förut. Först ville inte personen låna ut telefonen. Då Norris har ju synts på tv hela dagen. Men går med på det till slut. Tyvärr svarar inte polaren som lovat att hjälpa honom. Personen han besökte och lånade telefonen utav gav honom några dollar och rena kläder i alla fall.
Hans rumskamrat var dock inte lika trevlig, utan ville ringa polisen direkt. Och det var det han gjorde så fort Daryl Norris hade lämnat detta hus. Berätta för polisen vilken väg fången tog, vilka kläder han lånade och så vidare. Polisen visste nu att han är ju i närheten i alla fall. Det var väldigt goda nyheter. Sen bor det 4 miljoner personer i staden där flykten hände. Att då hitta fången, det är lite som att hitta en nål i en höstack. Nu behövs det en väg för att kunna komma härifrån. Fixa pengar och dra ut ur landet. Planerade på att gå till en bensinstation, hoppa på en lastbil, hoppa in i något flak eller någonting sånt och åka med dem. Skulle man stjäla en bil får polisen reda på det och du hinner inte köra speciellt långt. I en av lastbilarna fanns det bara avsågade träd som skulle transporteras. Och gömde sig emellan stockarna och tänkte att okej, jag chansar och ser hur detta går. I med en helikopter kör runt i området och letar efter honom. Är detta bästa lösningen för att hålla sig dold? Själva idén funkade väldigt bra. Ingen märkte någonting. Dagen efter vaknade chauffören och körde därifrån. Hade inte någon aning vad som fanns där bak. Och körde 6,5 mil iväg. Nu var man i alla fall inte i centrum längre. När lastbilen har stannat hoppar man ut och sticker iväg. Tänkte nu stanna på ett billigt motell och samla krafterna. Vila upp sig och fundera, vad är nästa steg? När Daryl skriver sina personuppgifter för att sova där, ja, såklart falska uppgifter såklart, så känns allting bra. Kvinnan som arbetar där är väldigt trevlig. Dock säger hon till slut att, jag tycker jag känner igen dig. Eller så liknar du bara någon jag träffat förut kanske. I ren skräck ser han bakom henne att tvn är igång fast utan ljud. På tvn kunde man se Daryls ansikte. Och försökte distrahera henne från att inte kolla på tvn. Och frågar henne, var kommer du ifrån? Och låtsas att, ja men jag växte också upp där. Det är troligen där du har sett mig. Till slut fick man i alla fall nyckeln och kunde gå till sitt rum. Nu är frågan, kommer hon se på tvn under dagen och ringa polisen? Eller kommer man klara sig undan? Norris ringde Jamal igen för att få hjälp. Jamal är då polaren som var i fängelset samtidigt som lovat att hjälpa honom. Tur nog svarade han, det var väldigt goda nyheter. Jamal skulle komma och hämta honom, köra ut till Mexiko och gömma honom där. Nu var det bara att sitta i motellet, vänta timme efter timme. Dock händer ingenting på flera timmar. Nervositeten stiger och börjar bli väldigt paranoid. Och ringer upp igen och han säger bara, jag kommer om 1 till 2 timmar, jag ska bara på ett kalas, okej? Okay? Troligen är det någonting som inte stämmer. Men det finns inget annat val än att vänta. Samtidigt får polisen ett anonymt samtal att någon har sett honom på motellet. Kan det vara ett kvinnan i kassan eller Jamal? Vad tror du? När det gått en timme till blir nervositeten väldigt stor och bestämmer sig, jag sticker härifrån nu. Jag är redo att sticka härifrån. Tyvärr hann polisen komma på plats och omringade hela motellet. Och blev en väldigt stor glädje för polisen att yes, vi har äntligen fått honom. Och väldigt ledsam för Daryl att han åkte fast. Straffet blev 45 års fängelse för flykten och medhjälp till mord. Robert, som var den som sköt ihjäl personen, fick 75 års fängelse. Frågan är nu, kommer han rymma någonsin igen? Tack så mycket för att du tittade hela vägen hit, jag uppskattar det väldigt mycket. Glöm inte bort att du är värdefull, du är bäst och du kan klara precis vad du vill i livet. Ha det så gött, tja!